Pro 7. Yeah, thank you. No prob. That would end also just to take advantage of that spanker. Ja, likar det. Bara älskar oss. Ja. Så du hade sån hakekors på den här korki flyget. Lite nazi. Men! Har vi inte in i busken? Jag kom bort alla! Inte fan! Allt! Kom först och vinna nu, Julian. Nej, jag målar dig för en chans då. Du suger. Du sväller. Det är det som talar. Oh yes. Det värsta var inte det. Ja, det var så galet. Ja, det värsta var den sista. Hur fan han ut av det? Nej, det är erfaring. Jag älskar det. Ja. Hamburgare hela vägen. Jag kan hela vägen, jag är inte så fin. Ja. Come on, följ efter mig. Alla tackar! Kom med Hege, jag kommer då! Nej, snälla jag. Det var värt det, okej? Okay? Det var värt det. Varsågod. Jag heter inte Hege. Gå väg, Sune. Oj, helvete! Ja. What the? Vi leker inte så nu. Träffan. Good. Så. Fight and complete. Woo! Nej! Nej! Ja! Woo! Ett tryck! Nej! Åh, jag ser den största busken en gång. But I'm hidden. Fuck ja. Yeah. Jag kommer hela, big boy. You want the fuck on me? Jag gjorde det, fuck. You die. Jag såg ingen, han är... What the fuck? Seriöst? Nej! Han recallar. Jävla ninjaball. Hey, vi är tre offer och har köpt armor som första item. Kom, fortäll det där. Jag lurer på hvorfor. Hä? Pantheon tallar ju fan så fem var det. Nej. Mer än det. Han tallar som en. Nej! Du! Ringer alltså! Han talar som en! Full damage tank, så ska jag gå full tank. Vad fan var det? Det slash jag! Ah, det är tis! Ah! Jag kommer rädda dig! Tock! Nej, fan! JK! Du ska ner! Team! Har vi många tankar på laget vårt heller? Följer mig jävligt trygg då. Ja, du har lite barnrygg. Har lite att gå på. Sorry, sorry. Åh, fin ting på Heges sida. Har jag backdoor in i tårna? Oj! Vad fan är det? Ja. Jag tappar Sean där på Pantheon, ej? Ja, det är det han håller på med. Jävla svin. Pantheon, you just threw this game. Det går bra. Ninja ball. Ah, hjälp mig! Gå in i busken, står och fighta till du har halv hoppet. Hjälp mig! Wow. Nej! Nej, du kan inte träffa mig där!
Din lille... Nei, men hva i alle helvete? Nei! Du... Du ringer deg, så... Ok, hvor dum går det an å bli, dere? Hvorfor i helvete er to boots? Dere så ingenting. Du springer dobbelt så fort. Ja, jeg har jo sagt det. Får du en på hver sko, ja. Men det... En fordel, ja. En på hver fot. En på hver sko. Nei, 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 nei. Nei, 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 nei. Pantekul. Oh, no, they carry you damage. Oh. Din jævel! Faen, tar deg! Expecto! Expecto! Så gale. Trenger ikke arm, det er bare pointjon. Almost last words. I'm not gonna try.